Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort och jag tänkte att det skulle gå i lite manlig stil. Men jag ska ha hjärta på den. För jag tänkte använda mig av februari månads kortskiss. Och jag kan ju fälla in en bild på den förhoppningsvis. Jag tänkte jag behövde lite distress i blacksuit. Och sen tänkte jag använda Tim Holtz och Sizzix embossing folder. Det är sån här 3D så det blir ett djupt tryck av den. Och där är med kugghjul. Så det tyckte jag var lämpligt. Och sen var det då hjärtat. Och sen ska jag ha lite vax. Fina bär, old silver, en tag ska man ju också ha, enligt kortskissen i alla fall om man nu ska följa den. Så här blev när jag embossade. Och det är vanligt kardstock fast det är slätt. Det var en bit som jag hade bland mina rester så den använde jag. Och innan jag körde den igenom min Big Chat med embossing folder så sprayade jag lite vatten på kardstocken så den blev fuktig. Och eftersom trycket blir djupt med de här 3D embossing folderna så kan det riskera att kardstocket spricker. Om det inte är riktigt bra kvalitet. Så lite vatten, bara lite sådär dusch över. Så den tänkte jag skära i paneler. För det ska det ju vara på kortskissen. Till bakgrundspappret har jag ett papper 6x6 från 13 Arts. Som jag tänkte det blir nog snyggt. Om jag skär ner det och sen så är det paneler på den och sen så ett hjärta och så kanske någon kedja eller någonting sånt där. Men jag sätter den på en sån här snabb inspelning. Då börjar jag